Välkomna allihopa. Det här är Karin Wagner, hon är konsthistoriker och jag är designhistoriker. Och vi är vana att visa bilder när vi presenterar vårt material. Men eftersom det här handlar om förpackningar så har vi tagit med oss lite förpackningar. De här kanske ni känner igen. De här. Alla har sett de här. En av våra vanligaste förpackningar. Det kallas för blisterförpackning. Kommer från engelskans blåsa. Det är alltså ofta hopsvetsade plast, hårdplastdelar som skyddar produkten. De här är alla tiders de här förpackningarna för tillverkarna. För att när produkter skickas över världen så vet man att det är samma produkt som kommer fram som man en gång skickade. Det har inte bytts ut mot några kopior eller liknande. Men även transportörerna tycker att de här är käcka för att de är hållbara. Så det blir lite svinn i transportsynpunkt. Och i affärerna, i butikerna, så är man naturligtvis väldigt glad över de här förpackningarna. För att dels så kan man ju se vad som finns inuti de här. Samtidigt så vet man att det är svårt att stjäla de här förpackningarna. Hade man plockat ut de här grejerna, det här är från Biltema, en sån här borrsats, hade man plockat ut det så hade det kanske varit mycket lättare att plocka med sig dem. Eller som också sker på butiken, att det byts ut varor, att man plockar med sig dyrare saker och lägger in billigare istället. Så att det finns många fördelar med de här förpackningarna, men det finns också nackdelar. Och då ska vi bara se lite kort här på en YouTube-film. Hälften var ju bra. Det där känner ni säkert igen, även om det kanske inte har gått till riktigt så här våldsamt hemma hos er. Men det är ett problem. Det här med förpackningar, det är ett väldigt intressant område. Det är ju därför vi har skrivit den här boken, som ni ser här. Och det här är ju en anledning varför vi har satt O:et inom parentes. Därför att de här förpackningarna är bara hållbara ur många synpunkter, men de är också väldigt ohållbara när man ska ur handhavande synpunkt, men också när det gäller att som ni vet att förvara förpackningar och sen göra sig av med förpackningarna också, så är det väldigt problematiskt. Så därför så är de också ohållbara. Så den här diskrepansen här, de här två sidorna av samma mynt har vi försökt jobba med väldigt intensivt i den här boken som baseras på ett längre forskningsprojekt som har pågått under några år. Och där vi har haft två medförfattare, en etnolog, konsumtionsforskare och en tekniker, förpackningslogistiker. Vi har fått medel av Riksbankens jubileumsfond och vetenskapsrådet så att vi har kunnat fullfölja det här projektet. När det gäller förpackningar så finns det väldigt många ingångar. Själv har jag sysslat med de mer designhistoriska, kulturhistoriska bitarna och gått tillbaka ända bak till 1930-talet. För det var då som konsumtionsförpackningarna verkligen blommade ut. Och det var också en tid då man
på allvar började införa engångsförpackningar istället för flergångsförpackningar. Och inom, det var framförallt inom mjölkhanteringen som det här skedde. Och ni som är lite äldre här kommer säkert ihåg att man sålde mjölk i flaskor för inte så himla länge sedan. Innan dess så slevade man upp mjölken i mjölkhämtare som man hade med sig till mjölkbutikerna. I Stockholm fanns det på 1930-talet över 2000 mjölkbutiker. Och det är någonting som helt har försvunnit idag. I alla fall så visade det sig ganska snart utifrån amerikanska mätningar att bakteriehalten var alldeles för hög i de här returförpackningarna. Man jobbade tidigt där med pappersförpackningar som engångsförpackningar som ett alternativ. Och då konstaterade man att det var 4 gånger högre bakteriehalt i mjölken som levererades i mjölkflaskor. Det här togs ju upp, ni känner säkert till ett företag som heter Tetra Pak. Det togs ju upp då, eller det startade då på 1950-talet, i början på 50-talet. Och man tog fram en tetraederformad förpackning som jag tyvärr inte har med mig. Men däremot så känner ni igen den här så kallade brickförpackningen. Som, alltså den ser ut som en tegelsten när man köper den här. Och men den här förpackningen och kommande tetrapackförpackningar hade inte alls sett ut på det här sättet om det inte hade funnits ett konkurrerande företag, nämligen ett företag som heter Elopak. Och de lanserade den här förpackningen redan på 1960-talet, i tidigt 1960-tal. Och de här två förpackningarna, de kom att konkurrera med varandra väldigt länge. Och man kan också säga att konsumenterna ville ha den här förpackningen, för den här var mycket trevligare, enklare att öppna. Ja, den här är ju en senare sån förpackning, finns ju kvar fortfarande. Nu har en del försetts med skruvkork. Bra ur användarsynpunkt, men sämre när man ska lämna den i återvinningen. I alla fall, utan den här konkurrensen som var stenhård och konsumenternas inflytande, så hade inte Tetra Pak varit vad det var idag. Vi ska ta upp en annan förpackning. Den här som kom 1955 till Sverige, så började man saluföra öl i plåtburkar. Stålplåt. Och man gav ut såna här affischer. Det här är ett exempel utav många då man försöker lansera de här plåtburkarna. Och man lanserar dem dels med utgångspunkten att det rymde så mycket mer i kylskåpet. Men framförallt att de var så lätta att hantera. De tålde hårda törnar och man hade med sig dem ute på havet i segelbåten. Och en annan sak som det står här. Jag tycker det är så bra. Ni slipper besvär också med pant eller returspring. Alltså det här, den här förpackningen var i princip tänkt att slängas ut i naturen. Och det dröjde ju bara 7 år efter introduktionen utav den här, så hade Svenska Naturskyddsföreningen startat en kampanj som heter Håll naturen ren. Och ni kan tänka er idag om man träffar på såna här plåtburkar ute i naturen. Det hade inte varit särskilt trevligt. Idag så har man ju, eller i början på 1980-talet så bytte man material till aluminium som var 4 gånger lättare, samma burk. Och man fick också krav på att producenterna på 1990-talet, producenterna skulle ta ansvar för återvinningen, så att idag är vi suveräna på att återvinna aluminium. Jag tror vi ligger bäst till i världen på, ja, återvinning av aluminium. Och just aluminiumburkar, aluminiumförpackningar är det som vi är allra bäst på att lämna tillbaka. Ja, jag ska ta det innan Karin kommer in här, ska jag ta det sista. Oj, vad klockan går. Ja. Hinner jag med det här, Karin?
Väldigt kort. Ja. Väldigt kort. Jo, vad man jobbar med idag. Vi har ju sysslat med läkemedelsförpackningar också. Mjölkförpackningar, läkemedelsförpackningar och lyxförpackningar som Karin ska visa alldeles strax. Så det här är vad som sker nu. Man försöker hitta nya sätt att lätt kunna öppna en förpackning. Och det ska också vara förpackningar som är svåröppnade för barn men lättöppnade för äldre. Ja. Varsågod Karin. Okay. Jo, i vår, som ni ser här så har vi jobbat, vi är ju bildvetare eller bildmänniskor, jag och Lasse, men vi har ju samtidigt jobbat med en samling av artefakter, att man måste jobba med föremål när man studerar sådana här saker som förpackningar. Man kan inte bara titta på dem på bild. Och det jag har, du tog en av mina här. Jag vill ha den här mjölkförpackningen igen. Vi har, jag har tittat på visuell kommunikation, hur de här grafiskt har gestaltats och designats. Men en viktig sak också är faktiskt hur man hanterar dem och själva ritualen. Den här öppningsritualen vi såg på filmen var ju lite frustrerande. Men annars så tänker jag att en sån här förpackning som fortfarande finns när det gäller ekologiska varor. Därför att ekologiska konsumenter inte är lika, har inte varit lika pigga på plastkorkar som andra. Men då den här, att kunna öppna en sån här som man i min generation tycker är helt självklart hur man hanterar. Det är någon slags, en slags kulturhistorisk handling som snart inte finns kvar längre. Om man kommer om 20 år och ger det här till en 10-åring så kommer de inte att veta hur man öppnar den helt enkelt. Så det är en aspekt när det gäller förpackningar, kulturvetenskap och kulturhistoria som vi har intresserat oss för är hur man handhar och det taktila, hur man gör. För det är en stor del av vår vardag. Vi gör de här gesterna till frukost, vi gör dem utan att tänka på dem. Utan att tänka på att vi gör dem. Jag tog med mig en annan förpackning här, en chokladförpackning. Och när jag, för några år sedan i alla fall när jag köpte den här senast, så var det en ask inuti här som man drog ut. Och nu när jag köpte den så var det så här, man öppnade den hela locket och får syn på hela innehållet på en gång. Och det gör ju rätt stor skillnad egentligen, för att om man drar ut en liten bit här, då ser man en enstaka liten kaka, chokladkaka där man kan ta. Men om man öppnar så här, då får man ju hela det här ymnighetshornet, all chokladen visas upp. Så det är alltså att förpackningar utformas på ett visst sätt, det hänger ju ihop med praktiska saker, att man vill skydda dem. Skydda innehållet, skydda varan. Men samtidigt vill man också ju, särskilt med lyxförpackningar, choklad, vin och sådana saker, locka till konsumtion. Det ska se läckert ut. Man vill bjuda. Det ska vara. Och dessutom har de ju nu för tiden också en bild på chokladkakan här på utsidan. Det hade de inte förut. Det var den här klockan som symboliserade after eight, det som var det viktiga budskapet. Så att efterhand som marknaden förändrats och designen hela tiden, det liksom tycks kanske inte som en jättestor förändring, men det är sådana saker som förpackningsdesigner sitter och funderar på och utvecklar. Inom vin, jag har skrivit ett kapitel om vin i papp och plast. Man har ju gjort rätt mycket förändringar på alkoholsidan, men den här tycker jag är en förpackning också som visar det här med, det här är en skyddsförpackning till en champagneflaska. En som både kyler och skyddar mot stötar. Och den är också återvinningsbar. Den är ju hållbar om man kan återvinna den. Så att en lyxförpackning är inte automatiskt förknippat med ohållbar. Och dessutom så har den ju en dragkedja här. Den går ut liksom på sidan så. Den är lite raffinerad också. Lite rolig att öppna. Lite intressant att öppna. Det är ju som en presentförpackning. Man ger bort den här och då ska man inte bara liksom slita av pappret och slänga emballaget, utan det är någonting som är en del av produkten på det viset att det är en del av upplevelsen av varan att man har den här typen av design på sin emballage. Ja, har du någonting där att tillägga om lyxförpackningar? Ja, nu har vi vårt förlag här vid sidan av, om ni är intresserade. Den här boken, den ger en ganska fullödig bild över mjölkförpackningens historia och vi tar även genusperspektiv på det här med mjölkförpackningar, vilket jag... Ja, det är en viktig del i boken kan vi säga. Vår kollega Magdalena Pettersson McIntyre har skrivit om förpackningar och genusperspektiv, vilket är ganska nytt tror jag inom forskningen för förpackningssidan. Sen är det en fullödig avdelning här som handlar om läkemedelsförpackningar. Det är också
allt ifrån de allra äldsta fram till idag och hur de kommer utvecklas i framtiden. Och en tredje avdelning som är lika tjock som de andra som handlar om lyxförpackningar. Mm. Mm. Lyxförpackningarnas historia. Mm. Också det här med hur man lyxifierar idag vardagsförpackningar. Mm. Och en sista kläm jag kan säga är att det vi har upptäckt under vårt projekt var att förpackningar är inget samlarvärde på det viset att det finns ingen stor fin samling av förpackningar på något svenskt museum. Det är en sån sak som betraktas som något man kastar. Eller det kan finnas lite av en viss typ där och lite där, men det finns inget samlat kulturvärde så som institutionerna ser på det i de här. Så att jag har en samling hemma på några hundra förpackningar som jag byggt upp här av samtida från 2005 och framåt. Men de vill jag inte gärna kasta. Å andra sidan vet jag inte om det är någon som kommer att vilja ta vara på dem heller. Tack för oss.